Ikväll på Friends Arena i Solna spelas Stockholmsderbyt och högriskmatchen mellan AIK och Djurgården. Två lag som inte sällan förknippas med fotbollshuliganer. Författaren Cyril Hellman är aktuell med boken Vad som än står, som i serieform skildrar livet för våldsamma fotbollssupportrar i en huliganfirma. En kultur som för de allra flesta är väldigt, väldigt främmande, men som faktiskt existerar mitt ibland oss. Vi säger god morgon och välkommen till Cyril Hellman. Tack för att du är här. Vad som än står heter alltså den här boken. Vad står titeln för? Titeln står för att för något som de här firmakillarna som slåss i uppgjorda slagsmål arrangerade. Det är något de uttrycker inför fight, att du slår inte på någon som ligger, utan de är väldigt måna om att ha någon gentlemannastil i allt det här våldet, och det är därför man också klär sig väldigt snyggt i så här casual kläder, mode och så. Det har gått tillbaka till att... Och det är alltså så att man bestämmer en plats, här möts vi, här slåss vi. Via sms och så idag. Och varför, vad vill du med den här boken? Varför kände du att du ville skriva om det här ämnet? Jag kom in på det för att jag blev tillfrågad att skriva ett filmmanus. Och inför arbetet med det manuset så gjorde jag djupintervjuer med 20-30 firmakillar. Och sen såg jag, jag nått den ålder och den position att jag inte vill jobba gratis. Och det är mycket pengar inom film för att en film ska gå igenom och sånt. Så... jag såg att samma teknik som att skriva filmmanus och skriva seriemanus. Jag har alltid varit intresserad av serier och så. Så då blev det... många favoritregissörer, Hitchcock och Fellini och sådana, har ju gjort bildmanus och så innan. De har ju... men då har du liksom gjort djupintervjuer med... jag såg att det var samma teknik. Ja. Ja. Med 20 personer då som berättar om det här. Alltså vad... ja. Det här är ju en kultur som vi sa inledningsvis som är väldigt, väldigt svårt att förstå. I alla fall för oss och många andra. Känner du likadant nu när du har pratat med de här människorna? Nej. Det gör jag väl inte, nej. Berätta, hur kan man förstå att det här med att anordna liksom fighter och slåss? Nej, men det är ju, alltså dels slåss de ju för sin lag och det är en form av gemenskap. Lite som motorcykelgäng och sådär. Det är ganska killar som kommer från en ganska otrygg miljö från början. Och alla genomgående såg jag att många hade haft problem med sina faders relationer under uppväxten och sådär. Så du har ju en gemenskap, du får en kick av våldet i sig. Både få och utöva våld. Du gör det på lika villkor. Det är alltså egentligen ingen skillnad kanske mot... det är en MMA på gatan. Men i grunden handlar ju det här om fotbollsintresset. Och samtidigt vet jag att huliganerna, de förstör ju väldigt mycket för idrotten. Och jag menar, jag som förälder, det finns inte en chans att jag skulle gå med någon barn på en fotboll på sånt här derby. Precis. Nej, det är ikväll är första gången jag går med min son på några år. För sist låg vi sen tunnelbanevagn sönder när vi åkte. Men det vill jag poängtera. Det är ju de här som är fulla och skriker och kastar ölflaskor och slår sönder tunnelbanerutor och så. Det är ju inte de här firmakillarna. De här firmakillarna, de kallar ju de som går i fotbollströjor och halsdukar för julgranar. Ja, men hur vet du så att inte de är med där också? Lite då. Precis, det kan nog stämma lite. Men de flesta vill inte förstöra för sin klubb. Det är därför de inte går med klubbemblem och sånt. Och det är därför de slåss på, inte via arena längre, utan uppgjorda i kanske Liljanskogen eller någonting. Så den har jag mindre förståelse för de som uppträder så. Samtidigt som den alltid har funnits. Den har ju funnits sedan fotbollen uppstod i England 1850-talet. Och vi hade i Sverige mycket problem under mellankrigstiden och sånt med sådana upplopp. Den har med klasstillhörighet och lokalpatriotism att göra och alkohol. Men de här anordnade fighterna, det blir ju också alltså polisinsatser och så vidare. Det kostar ju samhället resurser även där. Jo, men du precis. Tycker ju ändå att det är någonting som är förståeligt. Ja, det är väl lite, jag var i intervju i finsk tv där. Vi pratade lite om jämställdhetssamhället i Sverige och alienationen där kanske. Liksom att lite att mjukman, eller som Norén kallar fågelman, det kontra machoman idag i Sverige. Lite som synen på kvinnan i Hora och Madonna. Det är inga män från vår miljö kanske som skulle kalla sig macho idag. Och det blir någon form av alienation. Vi kom fram till där att du har ingen sån här problem i Finland. Att där är machonormen. Fast det är bara en hypotes. Du har ännu mer i Balkan och Sydeuropa. Vad som än står heter den i varje fall. Och man ser ju en riktig... inte fotbollsspelare, men en sorts supporter här. Tack så mycket för att du var med oss och berättade om den här serieromanen. Tack.